4, 3, 2, 1, start! Ska vi se. Nej. Krön, den vänster trekan, höger 3 minus över krön, 60, öppen höger 1 kant, nej. Vänster 1 typ. Bro! Bro! Kantemellan, höger 4, litet krön, 50, höger 2, 40, ja. Vänster 3 plus, höger 3 minus över krön, 60, öppen höger 1. Nej. 60, ja, vänster 60. Stämmer. Ja, till vänster 4, halvlång. Till vänster 3 minus, upp till höger 4 minus över krön. Nästa. Höger 4 minus över krön ska vi ha här. Ja, 40, höger 3, 40. Vänster 3 plus över krön, till höger 5 minus, 40. Vänster 4 plus, till höger 4 över litet krön, till vänster 3 minus nyper, höger 4 plus, till hörnord vänster vägskäl, 40. Öppen höger 1 vägskäl, öppnar över krön. Vänster 3 minus över krön, 50. Höger 6, vänster 5, till höger 3, 40. Varning, öppen vänster 1 över krön. Till höger 4 minus. Upplyft 30. Vänster 5 sten inner. Till höger 4 plus. Till vänster 2 öppnar över krön. Till höger 4 50. Höger 5 över krön. Varning sten inner. Nyper 2 minus. 40. Höger 2 plus. Till vänster 4 plus. 40. Vänster 4 plus. Till varning kort höger 1 över sprätt. 60. Sen vänster 2 minus, 40. Hörnord vänster plus öppnar. Till hörnord höger plus. Mål över krön 60, höger 2. Till stopp. Bra. Bra. Fan vad dumt då. Ja, det, jag hade, kunde inte göra så mycket mer. Nej, vad fan. Det var bron där som hjälpte oss.